Ja, hej och välkomna till Let's Tech-podden. Och idag så har vi Carl-Johan Hamilton här, och det är väldigt speciellt för att jag var ju med i din podd som heter Techrec-podden. Just det. En gång. Det var väldigt kul. Och en stor anledning till att vi sitter här och gör samma sak idag. Så det är lite meta helt enkelt. Det är lite meta, ja, precis. Så du är grundare och vice vd på Ants, eller hur? Ja, det stämmer. Jag måste säga att jag är helt imponerad av utrustningen här. Det känns att vi behöver en upgrade. Alltså det här, jag sitter med lura på mig och jag har en häftig liten annan apparat här och det lyser lite grann på ett helt nytt sätt, kan jag säga. Så att jag känner det här är, vi behöver upgrada vår utrustning faktiskt. Ja, heter man Let's Tech-podden så måste man ju ha rolig tech. Ja, men, i rummet, liksom. Ja, men jag kan bara, I concur. Ja. Så jag kan börja säga, vi som gör detta då, det är ju Cody Consulting där jag är vd och vi är ju då IT-konsulter i Göteborg, 25 personer, så det är ju liksom företag som har just den här grejen då. Och ert företag Ants, ni har ju lite beröringspunkter med oss då på olika sätt här. Men vi kan väl börja med, vi kommer in på det. Vi kan börja berätta lite mer om dig och din, vad är din bakgrund liksom? Var kommer du ifrån? Nej, men jag är faktiskt ingenjör. Mm. Läste teknik och fysik. Jag trodde jag skulle bli matematiker. Vilket så efterhand känns obegripligt, men jag lyckas lura mig själv till det. Var i USA på forskare på beräkningsteknik. Mm. Men insåg faktiskt där att det här var liksom inte min grej riktigt. Det var liksom på vilket sätt var det inte? Men jag tyckte det var kul med matte, men jag och jag programmerade. Vi byggde liksom för lite elementkoder för att göra så här stora beräkningar av Navier-Stokes liksom flödesberäkningar. Det var väldigt kul och spännande. Men jag insåg liksom att jag tyckte det var roligt att gå på konferenserna. Och sen så var det också något, faktiskt en situation då med en kille som jobbar mycket med som var är väldigt duktig. Vi satt upp och jobbade med ett problem en kväll i det här labbet. Och så typ vid 8 så åkte jag hem. Det var i Texas då, i Austin. Det var kul. Mm. Så jag tog bilen hem. Hade en röd Ford Mustang, måste jag berätta. Nice. Så här, det var väldigt kul. Det finns ett bilintresse också kanske. Ja, men det var då i alla fall. Jag trodde att jag var intresserad av bilar. Och framförallt var det ju liksom lifestyle-grejen. Det var kul att ha någon gång haft en gammal en cab liksom, i Texas. Ja. Men och sen så kom jag tillbaka på morgonen då satt ju han kvar liksom. Då hade han jobbat med det problemet, nu har jag löst det här nu liksom, satt och jobbade. Och då insåg jag bara, shit, han kommer alltid vara bättre på det här än vad jag är. Men är det inte tufft att jämföra sig med någon som är extrem liksom? Man kan ju vara liksom näst bäst eller jo kanske, men jag kanske ändå att jag blev lite jag hade aldrig tänkt att skulle forska tills jag kom till USA, och nej, då blev jag liksom överväldigad av den otroligt häftiga miljön som fanns där, och det var liksom otroligt kul universitet och bara så här. Allt var möjligt. Så de är ju, den amerikanska universiteten är ju häftiga faktiskt. Och, den liksom, och just i Austin var de väldigt bra på just beräkningsteknik. Och det fanns liksom, som jag upplevde i alla fall, obegränsade resurser. Mm. Där man kunde bara så här. Det är lite större och lite bättre i over there. Ja, men då, liksom, absolut. De har och det, ja men verkligen liksom. Och jag har faktiskt också en kompis som nu är faktiskt professor där som heter Per-Gunnar Martinsson. Som var, han var och också när man såg hans engagemang liksom, i själva matematiken liksom, ja. Så insåg att ja, men jag ska nog göra något annat. Liksom. Vad hände sen då? Men då kom jag tillbaka till Sverige. Och det var ju, det känns ju nästan konstigt att berätta det nu. Men det var ju så 2002, eller 2003 kanske. Mm. Och då var det ju mitt i, eller strax efter IT-kraschen. Just det. Så var man ingenjör. Men det är säkert, du hade säkert samma upplevelse kan tänka mig. Att det var, i alla fall väldigt många hade det. Man kom tillbaka. Jo, men jag känner igen det också. Det var ju då jag började jobba typ. Så det var ju svårt liksom. Ja, men det var skitsvårt att få jobb. Och det var, du vet, det var 5000 sökande per plats. Och då var vi ett gäng, jobbade som lärare ett tag, vilket var kul. Och i den processen var vi också ett gäng som var så här, vi måste kanske titta på något, vi borde starta något företag. Och så ledde det fram till, på massa vindliga vägar, till att vi startade något som heter Ants. Mm. Men de där vindliga vägarna är ju roliga, tycker jag. Vad var det för vindliga vägar? Det var mer att vi det var någon som sa så här, vi började, hade en väldigt teknisk idé som byggde på det här som jag hade gjort. Vi skulle bygga liksom för lite elementkoder för jag har också alltid varit väldigt sjöfartsintresserad. Mm. Och det är också min connection till Göteborg mycket, att jag har jobbat mycket med det. Känner mycket folk i sjöfarten här på grund av engagemang i kryssarklubben. Ja, men så att jag var liksom, tänkte att ja, man kan kombinera det här med matematik och programmering med att göra kanske fartygsintresset då. I den processen så var det någon som sa så här, strunt i det där med fartygskoder, ni borde på med IT-support istället. Ja, det är lite annorlunda. Ja. Och sen ledde det till det här, liksom någon slags, började vi kolla på det där. Ja, det är nog, finns IT-support, kan det funka? Och så startade vi något som heter Ants IT-support som var som ett sharing economy-lösning för IT. Vi hade liksom anställt alla våra arbetslösa kompisar för att bedriva IT-support på plats. Ja, smart. Så att, och det funkade bra faktiskt. Men sen ledde det fram till då
att det också blev ett rekryteringsverksamhet av det. Mm. Att folk började höra av sig och vara så här, ja men det var långt senare, men du ska inte ni de här ungefär som ni då, de här ingenjörerna som ni hyr ut som IT-supporttekniker eller som ni har i, kan inte vi få hyra dem som programutvecklare? Ja. Och då, det kanske vi har, kan vi göra det. Och så plötsligt så har vi omsatt 8 miljoner vid sidan om med att hyra ut IT-supporttekniker. Ja. Eller som utvecklare då. Och sen så blev det i sin tur en rekryteringsverksamhet som var rätt klassisk kan man säga. Mm. Och sen så i, därefter då så var då det, satt folk in-house hos er och jobbade med ja, det? Ja, väldigt klassiskt liksom. Vi, mm. Folk jobbade med oss och det kanske var. Och sen så började det bli, det var ganska lätt i början där. I någon mening att det var lätt, då började det traditionellt. Och sen så blev ju bristen då började komma mer och mer faktiskt. Och då började vi också vår leverans bli sämre helt enkelt. Vi lyckades, framförallt på Stockholmsmarknaden, och så lyckades vi sämre och sämre. Jag tror vi var nere på ungefär 55% av de uppdrag vi tog på. Så började vi mäta det här och insåg bara, shit, 55%, vi kunde aldrig lova någonting. Så ja, men, tänkte vi, ska vi lägga ner det här ungefär? För IT-supporten är ganska bra då. Mm. Men det var den så, men det här är ändå liksom, det är ju världens brist. Den här digitaliseringen som pågår, som verkligen kommer påverka samhället, kommer också skapa väldigt mycket brist på folk. Om just vi kan det. Hitta någon bra sätt att lösa det där praktiskt, så borde ju det där faktiskt kunna göra stor skillnad då. För det är ju också det, när det är svårt och det är stor brist, då blir det ju ännu mer intressant för hjälp då. Exakt så, kan man hitta något sätt att lösa det? Och då ledde det till liksom ett nytt tänk och ny modell och liksom, ja, men egentligen. Och sen dess har vi vuxit med 30% per år. Och så sålde vi också IT-supporten då för några år sedan. Då. Och hur kommer det sig ni vill fokusera på det som ni var allra mest kända och bäst på? Ja, men det var en fin och bra verksamhet. Det blev liksom, från att det var den här studentverksamheten, så blev det en klassisk IT-driftverksamhet. För den marknaden ändrades av sig själv. Mm. Och den var, ja, men jättefin verksamhet. Men jag och Hugo som äger bolaget med, vi var kanske ännu inte så bra på att, det var helt lite dåligt samvete att känna att vi liksom inte riktigt brydde oss om den här verksamheten. Och jag kan säga att jag märkte också att jag, för mig var det också mycket att jag hittade, jag tyckte det var kul att vara på med teknik kan man säga då, men det var ändå så att när jag förstod den här liksom, shit, den här bristen och vad det kommer påverka samhället och då kände jag verkligen att men, det där var mycket mer ett why för mig. Liksom. Kan vi vara du hittade något som du kunde vara bäst på plötsligt? Ja, men hittade också något som är mycket meningsfullt. Liksom. Ja. Alltså det kändes så här, det här kan faktiskt påverka, om vi gör det här bra liksom, så kan vi faktiskt påverka Sverige, kanske till och med världen om man ska vara till krass. Liksom. Att kan vi verkligen hitta bra, liksom skapa duktiga TA-konsulter och rekryteringskonsulter som kan lösa det här problemet och hitta metoder för det. Mm. Och dela med sig dem faktiskt till lära oss själva, men till kunder och konkurrenter och allting. Hitta, liksom, verkligen skapa en bransch som gör det bra. Då borde vi kunna göra lite nytta. Och det kändes mer meningsfullt. Ja, jag förstår. Och det faktiskt har varit viktigt för mig. Och det gjorde att jag fick en, liksom, en ny arbetsglädje. Och jag tror också att det har en del med att göra med att man kan man hitta det där. Så tror jag att då kan i alla fall tillväxten och länsmedel komma efter. Liksom. Bra. Sen är det inte alldeles så lätt ju. Det är lite tur och grejer med liksom företag grejer tror jag. Som är, det ska funka. Men för mig var det där personligen. Och jag tror att jag ibland undrar om din efterhandskonstruktion. Men jag tror faktiskt inte det var så. Jag kommer väl ihåg att det plötsligt kändes som att det här är liksom viktigt. Det kan jag säga, kommer sig också av att vi också var. Vi hade tidigt börjat rekrytera mycket folk från andra länder. Mm. Och framförallt var det då, på den tiden var det kanske inte mycket från de som, kanske inte mycket att flytta hit folk, utan det var mycket att det fanns masterstudenter i Sverige som inte fick jobb på den tiden, vilket nu verkar ju ett sjukt, men det var liksom teknik, duktiga programmerare som inte fick jobb. Ja. Och då tänkte vi att ja, men vi kan lära dem svenska på något sätt, och gjorde vi ett projekt med bolaget som heter Paragona, där vi lärde utvecklade svenska väldigt intensivt på 2-3 månader. Och hur gick det? Ja, det gick bra. Det gick jättebra. De gjorde det ju för hjärtläkare, eller alla möjliga läkare. Mm. De hade liksom ett Swedish camp i Warszawa, så de var väldigt duktiga på att lära ut svenska och hade liksom bra metoder för det. Och det gjorde vi bara tillsammans med någon, så gjorde vi det för programutvecklare. Och det gick ju jättebra. Och det är egentligen väldigt likt den här modellen som är trendig nu med så här accelerated learning, att man får kort tid kan lära sig programmering. På den tiden fanns programmerare som inte pratade svenska. Mm. Och man var tvungen att prata svenska, så liksom lärde vi från svenska. Vad är viktigt att lyckas med accelerated learning? Det är väl så man väljer ut ganska hårt vilka man ska göra det med, va? Ja, det där var absolut så för oss. Det var absolut så för Paragona. Och man tycker nu när jag pratar med alla, jag menar, SALT och akademiker, och då är det absolut det där att det är inte alla som klarar av den där. Alla kan lära sig, om man tar språk då, det är nog samma sak med programmering. Alla kan lära sig programmering, men det tar olika lång tid. Just det. För vissa blir helt enkelt för dyrt, så att säga. Eller det blir, någon annan kanske måste ta den, det kanske måste ta staten som kan ta den investeringen. Mm. Men att, och sen var det också en aspekt i det, på språksidan var det,
det fanns en massa aspekter att man kan testa hur snabbt folk lär sig och så, men den absolut viktigaste faktorn är faktiskt ålder. Okej. Det var otroligt svårt att lära folk fler språk efter 40. Just det. Det är tragiskt man själv. Ja, men lite så. Om du inte redan kan då, om du inte redan kan 5-6 liksom före 40, då är liksom 7-8 språk 7-8 inte så svårt då. Ja. Men för dem såg det att liksom det går säkert om man försöker, tror jag. Ja. men det är mycket tuffare liksom. Ja, det finns tuffare. Det har man ju hört. Ja, och att det där stämmer verkligen att det liksom så att det verkar vara sant liksom. Eller, har ni fortsatt? Just en liknande det jag faktiskt själv haft också, att man ska hitta duktiga utvecklare kanske i EU och sen lära dem svenska och hjälpa dem hit då. Men har ni fortsatt med någon sån? Ja, men där kändes det väldigt potential och det funkade jättebra. Det var en väldigt bra affär. Man gjorde liksom, precis som de här, de var garanterade ett jobb för misslön och vi hade kunder från början som låg och anställde dem. Och så hyrde vi ut dem till de kunderna i bolaget som hette Takton, som var väldigt före sin tid. Men vad som hände där var att det blev, när de lärde sig ju svenska, men de var inte perfekt svenska, men absolut så man kan vara på en stand-up och prata liksom, och kunde, att vad som hände, och liksom hela idén var, bolaget Takton, de ville göra det här för att de kände så här, men visst, vi kan prata engelska på kontoret, men våra kunder, liksom, de måste prata svenska och ändå är det viktigt och sådär, så var liksom idén. Men sen när de väl, och det var för att de hade, du vet, det var så här, vi har svenska industribolag i Finspång som kunder, det var Tunum som exempel hela tiden. Men sen när det väl, när våra konsulter väl hamnade hos liksom svenska industribolag till finska, då pratar de med svenska, men efter ett tag så börjar de säga, du, vi kanske ska prata engelska, vi pratar om teknik liksom. Ja. Och så ganska fort så blev det så här, och då var det början på trenden att det var, liksom, det var en, sen körde de ett varv till, det var, vi behöver inte svenska längre, vi behöver bara duktiga ingenjörer. Just det. Och det hände ju sen överallt samtidigt att språket blev mycket mindre viktigt. Ja. Och har ju hänt med oss, det har inte riktigt slagit igenom fullt ut i konsultbranschen. Nej. Men det är väldigt mycket i produktbolagen. Vad tror du det beror på, just den här oviljan att anställa personer som inte pratar svenska? Nej, men jag tror att det finns en tröghet och man ser massa problem med det. Man ser att det kommer inte funka vid kaffemaskinen. Vi måste översätta HR, vi måste översätta allting till alla anställningsavtal till svenska. Liksom, och hur bemöter ni det liksom? Ja, men då på den tiden så var det ju, alltså det som egentligen löste det var ju att bristen blev så stor. Mm. Att det var så här, men du har ingen val. Nej. Liksom, det kostar så här mycket att anställa en ingenjör här, men här får du 10 att välja på. Liksom. Ja. Och sen så var det också faktiskt så att det var många bolag som är väldigt, väldigt coola då. Kanske Spotify har väl det bästa exemplet. Där de, Klarna och ett annat sånt exempel, där de var så här, glöm det, svenska är inte viktigt. Liksom. Nej. Och vi ska anställa folk, vi kan anställa de bästa i hela världen. Mm. Och vi faktiskt gör det på riktigt. Många säger det, men det är inte sant. Liksom. Nej, just det. Och då börjar liksom det där slå igenom överallt. Liksom. Sen har väl det tagit lite mer tid än vi kanske trodde med konsultmarknaden. Och det har väl ändå att göra med att man ändå fortfarande kunnat välja. Och också tror jag faktiskt att det har varit svårt för konsultbolagen att få som lite skapa en prisdifferensiering. Mm. Och jag tror att det kommer sig av faktiskt IT-boomen där, IT-kraschen så att säga, att det var, då fick man ju så himla bra för sina konsulter. Mer betalt än får nu egentligen. Och sen så liksom gick det så otroligt bra för de här konsultbolagen, och då började storbolagen liksom, vi måste upphandla här och göra smart och trycka priserna, och kanske särskilt i en sån här stad då, när någon stor spelare dominerar liksom prissättningen. Ja, precis. Så har det varit lite svårt. Då kanske ändå att det är ändå gott att rekrytera konsulter fortfarande. Liksom. Men jag märker att det där händer ju, och i produktbolagen är det nästan på nivån att liksom, vi träffar kunder idag som inte säger att de inte liksom, svenska är ju en merit såklart. Självklart är det ju praktiskt att prata svenska. Jo, det är absolut. Men liksom, men jag menar, och då blev det mer och mer så här att liksom, vår organisation blir ofta liksom att, ja men titta här, det är faktiskt en förmåga, en strategisk, titta vad bristen är här, den kommer bara öka. Det är faktiskt en strategisk förmåga för bolag att klara av och få internationell kompetens och bli produktiv. Det är någonting ni måste öva på. Visst, det kanske kommer att vara lite dyrare i den första 2-3 rekryteringarna, och självklart måste ni ta det på allvar, men lyckas med det här så har ni en jättefördel framöver, för bristen kommer inte bli mindre. Det är väl bra argument, hör man direkt, att man blir utmanad också. Ja, och den tycker jag ofta liksom gick igenom faktiskt. Och sen så var det ofta att liksom, man kanske så här, men man får se till att liksom den först, man får någon på insidan som är liksom warrior. Och sen så liksom, kanske första 2 rekryteringarna är så här, riktiga superhjältar. Och då går du över från det här, från att bli liksom att du har en massa fördomar om hur det är i Indien eller någonstans, till att vara så här, ja men
Amir funkar skitbra, liksom, den här killen funkar inte så bra, eller tjejen, och, liksom, och då blev det också. Sen blev det faktiskt ett annat argument som funkade bra, var också jämställdhetsargument, att det var lättare, mycket lättare att rekrytera tjejer och internationellt. Men vi slutade med det här, det backar till vad det hade med det här att göra, var att för mig var det också, det blev också, om du minns, var det också problem med arbetskraftsinvandring. Och det där ledde också till att folk blev utvisade helt enkelt. Och en del av våra egna anställda blev också utvisade eller på väg att bli utvisade. Jag har haft den erfarenheten, okej. Den är inte rolig. Det löser faktiskt, men det var ändå många som var och tyckte det var jättejobbigt. Och de hade fixat komma och få ut, man får bryva poster från Migrationsverket. Så här, you have to leave the country, med det, fast på svenska då. Du utvisar, du ska se väldigt så här, torra brev. Liksom. Och det där ledde till mig till ett stort engagemang i liksom, politiken i mening där så här. Titta vad bristen håller på att be här, vi måste lösa det här. Och det leder också till ett större insikt. Man träffar de här kunderna, som, de här bolagen som är på det här. Det inser man också, om det, shit, den här, hela den här bristationen är viktig. Kan vi vara med och lösa det? Kan vi vara ett bolag som är mycket internationellt? Kan vi få det att funka? Kan vi hjälpa till med det här? Då kommer det liksom göra stor skillnad. Och det blir också, ja, det blir roligare helt enkelt. Men känner du att du är intresserad av politik och hur man kan, vad kan du göra där? Liksom? Men så här är min analys. Det är kul att höra vad du tycker. Men jag... jag känner så här, mina första 20 år i arbetslivet, så kanske liksom sen blev vuxen egentligen, så har inte jag varit engagerad i politik. Nej. Jag kände lite så här, men på 90-talet liksom, ja, men nu hade ju liksom västvärlden vunnit den här striden med kommunismen liksom, ja. Och det var ju så, och man kände bara så här, men det verkar vara demokrati som är standard överallt och, liksom, och till och med Kina kommer nog bli demokratiskt och så där, och det var liksom öppna gränser, bla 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 liksom, allting. Och det var lite, på Sverige var det lite höger, lite vänster liksom, men det var ändå ganska, alla kändes lite rimliga liksom. Och den trenden har ju liksom vänt de senaste åren, där det faktiskt inte alls är givet att vi ska ha fria marknader och öppna gränser och liksom, och så vidare. Och det är till och med så att vi liksom, även i Sverige och kanske ännu i andra länder, har liksom stora samhällsrörelser som verkligen utmanar status quo liksom. Och då har det liksom, och kanske kan man dra analys om att det här är ju också ett skäl till att det här händer, skulle man kunna säga, också är den här digitaliseringen, den här branschen som vi är en del av. Där liksom, hur tänker du då? Nej, men jag tänker mig att mycket av de kunder som vi har är ju sådana som skapar dramatisk förändring helt enkelt. Där man liksom, ja, men alltid, för vi pratar om, innan här pratade vi om VoIP liksom, eller vi pratar om mobilitet och mobiltelefoni liksom, ja, men vi börjar jobba mycket med bilbranschen nu liksom, och där är ju, om man bara tittar på Scania, för de håller på så liksom, är ju så här, det är otroligt spektakulärt vad de kommer att göra med sina lastbilar liksom. Det kommer så här, skapa enorm samhällsförändring och det i sin skapar ju vinnare och förlorare i någon mening. Och det är klart att det där liksom skapar ju då kanske ett politiskt tryck på att liksom, eller skapa liksom rörelser där man kanske känner sig att man är bakom liksom. Det här är ju många andra uttryck mycket mer vältaligt än jag gör. Men för mig har det landat i att, ja, men det här, vi i techbranschen måste liksom faktiskt också vara med och lösa problemen. Vi måste bara engagera oss i den här samhällsutvecklingen på ett annat sätt. Och kanske tycker att vår generation har inte gjort det riktigt. För våra föräldrar och kanske våra föräldrar, så var det ju självklart att vara engagerad politiskt. Liksom. Det var viktigt och det var liksom tydligt att vara med. Oavsett vilken sida jag var med på, så var det. Liksom, det finns kanske inte lika mycket längre. Nej, men jag tror kanske det kommer komma tillbaka. Och att vi kanske nu lite också är lite så här, nu får vi, man är plötsligt en ålder här där man inser att man får bestämma lite grann. och kanske också ens vänner och andra är plötsligt har de, och det är liksom, vi har några 10 år på oss här där vi får tycka lite liksom. Och det är så, men då kanske plötsligt är viktigt att vara engagerad. Och för mig har det landat mycket i att, ja men, kanske för arbetsgivarsidan, det har varit engagerad lite, eller komföretagen. Det kommer från det här engagemanget i utvisningar. Liksom. Ja, att också, stoppa det och liksom stoppa göra det. Stoppa liksom, det, måste göra det. Att det är viktigt, att arbetskraftsinvandring är viktigt. Och, att kanske där, och det var också faktiskt utifrån migrationsdebatten i stort, att jag kände att, liksom, att techbranschen kan vara duktiga på att rekrytera de bästa människor från olika delar av världen. Då kan det också vara en del av lösningen på våra andra migrationsutmaningar, alltså som integration i övrigt. Liksom, har vi. Jag märker bara själv så här, men det är klart, är du grym chef, för syren är grym chef på Schibsted liksom. Ja, det är klart att då är det lite lättare att anställa andra syrer som kanske inte har samma tekniska bakgrund, men och då kan du liksom också vara med. Så liksom, det finns ju en sån samhällsaspekt. Få hjulet att börja rulla liksom. Ja, men lite så. Liksom. Och då liksom kändes det att det kanske är min roll och att jag kan vara med i debatten och påverka det och tycka till. Och kanske också faktiskt inspirera andra i techbranschen att också engagera sig och tycka till. Och faktiskt också vara med och betala, alltså vara med i de här organisationerna som till exempel Svenskt Näringsliv, även Handelskammaren, men också andra där
där man påverkar politiken och vara med och liksom, kanske vara med och hitta lösningarna. Mm. För gör man inte det så är det någon annan som bestämmer. Ja, så är det. Så det är väl nu har vi ett långt svar på det, men jag brinner mycket för den frågan. Och den påverkar också mycket min vardag. Jag funderar på vad jag ska göra och inte göra. Så liksom, Mm. Intressant. Och kan du berätta lite mer om vad du gör? Vad är liksom en vanlig dag för dig? Ja, men så här, vi är ju ungefär 70 personer nu. Vi har vuxit mycket de senaste åren och ser ut som att vi kan fortsätta med det. Så mycket av min vardag går ut på att liksom fundera på och försöka hitta lösningar på. Men hur ska vi organisera oss när vi växer? Mm. Jag funderar just nu väldigt mycket på... Så försöker jag ha foten i lite av de nya projekt vi håller på med. Och det är typiskt sett det nya för oss egentligen. Snarare enstaka... Liksom, kanske en eller två konsulter på ett ställe, så kanske vi har nu 3, 4, 5 till och med 6 personer liksom, som verkligen så här, utmaningen är inte att rekrytera en utvecklare, utmaningen är så här, vi behöver rekrytera 50 här liksom, 100, hur ska vi göra det liksom? Och just då är liksom så här, hur ska vi organisera TA-funktioner i stor skala? Liksom, hur får man det att funka? TA var... Ja, bra. Talent acquisition. Det är ett uselt ord, för jag kan ju stava till det själv. Men liksom, teknikrekrytering, ja. Alltså personens jobb med teknikrekrytering, precis som ni gör, vi gör liksom, att hur ska man organisera det? Inte bara en rekrytering, utan liksom många. Liksom. Mm. Så det där ägnar jag mycket tid åt. Liksom, hur kan vi skala det vi gör till lite större skala? Hur ska vi leda det? Hur ska man organisera det? Hur ska man mäta det? Så det ägnar jag just nu mycket tid åt, och då blir det för mig liksom en ny typ av kunder, kan man säga då, att de är mycket såklart större, vilket gör att det är liksom en annan utmaning om vi förstår hur de funkar. Ofta otroligt häftiga och fina bolag som man är väldigt imponerad av, men också liksom organiserade på ett sätt som man, de är som städer liksom. Man förstår liksom inte var man ska börja riktigt och hur ska man få folk att fatta beslut? Hur ska vi komma in? Vad behöver vi göra? Vad är det andra typer av utmaningar? Ofta ganska bra varumärken, så lite lättare att attrahera folk. Mm. Men liksom massa andra utmaningar. Bara som sånt som får betalt. Komplicerat. Okay, liksom. Så det ägnar mycket tid åt. Jag funderar också mycket tid just nu på hur växer ju vår ledningsfunktion. Och då funderar jag liksom på hur ska vi få den att bli bra? Liksom, och hur ska vi skapa... För oss handlar det mycket om att liksom skapa duktiga konsulter och kanske också inom en duktiga ledare. Mm. Så det handlar om utbildning eller andra saker? Ja, nästan så. Vår analys är nästan att vår affär är nästan att vara ett utbildningsbolag. Ja, just det. Det är nästan det vi gör. Så vi försöker lära folk att liksom, hur ombordar vi duktiga, hur attraherar vi den typen av teknikrekryterare? Hur får vi dem bli duktiga? Hur skalar vi det på olika sätt? Liksom. Och då är det mycket utbildning. Liksom. Egentligen är det som kärnan. Och utbildning är någonting mer än så här, det är inte så här, hur kan man göra utbildning smart liksom? Det blir dyrt att skicka folk på halv- och helårsutbildningar, utan hur kan du få lite learning varje dag? Vad är det roligaste med att driva rekryteringsföretag eller driva Ants då, skulle du säga? Ja, men jag tror att, alltså det som jag pratade faktiskt om det här med Dan, för mig har det varit, det ser naturligtvis kul att bolaget går bra. Ja. Det är klart, jag har ju liksom... Hjälper till. Ja, men du vet ju själv, liksom, man är glad när det går bättre liksom. Det är, ja. och de perioderna bolaget har gått sämre eller haft utmaningar, då blir det liksom... Man byter ihop och gör liksom, men det är klart att det är lite jobb liksom, det är tid, företagsägare och entreprenörer är ju 10 gånger roligare när det går bra och 10 gånger tråkigare när det går, än att liksom, kanske vara anställd någonstans. Nu har inte jag så många erfarenheter av det, men så det är klart, det tycker jag är roligt. Sen ska jag säga så här, att det är faktiskt så, en av de jag ändå går igång på mest är ju att se folk som kommer in helt nya hos oss. Och man känner så här, shit, hur ska det bli ur det här? Liksom. Och så ganska fort blir de liksom uppe på banan och är duktiga och proffsiga. Och så liksom ett halvår senare börjar man liksom ta ansvar för grejer. Och sen så något år senare eller 2 år senare så är de liksom plötsligt ledare. Och så blir de chefer. Och så liksom att se den... Och man, blir man blir imponerad av dem. Liksom, shit, duktiga de är. Vad bra. Vad kul. Det tycker jag har ändå varit en av de mest inspirerande grejerna faktiskt genom åren. Att liksom... Och kanske också ibland uppleva att man kan hjälpa till lite grann, att man har gjort det några gånger, att liksom så här, puffa ut rätt håll eller liksom, så det tycker jag inspireras av liksom. Och då ser de men bara så här, shit vad de är bra liksom. och de är ju mycket, mycket bättre på liksom det operativa praktiska än vad jag är, såklart, för de övar på det hela tiden och det känns ju också så här, de bara lär sig saker liksom. Och det tycker jag, det är ju roligt att jobba med. Jag har även i fritiden ägnat mycket tid att jobba med ungdomar, framförallt i sjöss då, liksom. och det tycker jag att jag är liksom. Det är kul att ha ett bolag där folk är ganska unga ändå. Man märker att man... Det är ju lite att man känner sig gammal själv då. Ja, har du fått höra uttrycket okej, boomer någon gång? Jag hörde faktiskt det här om dagen. Jag tyckte, men jag har fått höra det alldeles ofta nämligen, så därför kan jag relatera till det. Okej, okay, jag...
Jag tänker shit, att jag försöker ju liksom inse att jag är lite äldre då. Men, det är alla referenser liksom. Man själv drar om Monty Python eller sånt. Så är det inte alla som kan de sketcherna längre? Nej, liksom? Nej, precis. Och om man vänder på det, du var inne på det lite, men vad är det tråkigaste eller jobbigaste, svåraste med att driva rekryteringsföretag? Man kan tänka mig så här, vad är utmaningar i ett växande bolag? Liksom? Mm. Och då är det några grejer som jag tycker jag har lärt mig inom åren och som jag verkligen försöker ha extra koll på. Man växer mycket och det går jättebra och man får mycket nya kunder, så tror jag några faktorer som jag försöker vara så här noga. Dels noga med kostnader. Mm. Så här, det är lätt att springa, och jag har absolut gjort bort oss där historiskt sett. Det är lätt att bara allting springer iväg. Det är så viktigt. Det måste lösas på om man är lite sämre på att följa upp sina kontrakt med leverantörer och så bara. Så det tror jag att man måste hålla liksom, tajt åt hela tiden och tänka att ändå liksom, viktigt att inte bli för extravagant. Ja, men på något sätt i vår verksamhet så är det så här, ja, men kan du ha 10-12% marginal så är det ganska bra. Liksom. Mm. Och liksom, och det ska, särskilt i en konjunkturcykel. Liksom. Mm. Och då är det inte så, liksom, så mycket ska inte till för att det gick en miljon där, liksom, här, lite sen beläggning och så, blöd, och så plötsligt bara så går det noll. Liksom. Mm. Så det tycker jag är en viktig, det är liksom viktigt att ha koll på. Det andra är ju den typiska kvaliteten. Liksom, att man tänker så här, hur under vilket blir fartblinda, hur håller vi liksom kvaliteten i vår rekrytering själva, alltså de folk vi tar in, så att säga. Hur håller vi kvaliteten i kundprocessen liksom? Hur fortsätter vi jobba med det liksom? Det tror jag är de som har varit så här, liksom kärnfrågorna som är lätt liksom. Sen är det nya saker nu som jag upplevde första gången, men vi har aldrig drivit ett bolag som är så här stort tidigare. Mm. Och då drabbas man ju allt det här som alla andra säger, men som man också förstår är kommunikation. Ja, det är alla upplever liksom att vi får inte veta någonting, och jag tycker att jag tjatar om samma grejer hela tiden. Liksom, och man inser att det måste vi vara tydligare med. Ja. Liksom organisationsstrukturer, bla, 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 allt det där som alla pratar om, liksom, men som också faktiskt är riktiga, verkliga problem. Liksom, och som blir viktigare när man blir större. Liksom. Mm. Så det är, jag kan säga att det är tråkiga frågor, men helt klart grejer som alltså, det här är viktigt att kolla på liksom. Mm. Ja, men, Så jag ska säga att jag går igång, jag får ju typiskt de menar det blir problem, så att säga, så får jag också dem på min bord, såklart, på mitt bord, och de tycker jag, det går jag också faktiskt igång på. Jag tycker det är ganska kul liksom, när det visar lite så här, när det liksom händer någonting och det blir problematiskt, det blir ett missförstånd eller någon är missnöjd eller det kan vara liksom massa, då tycker jag att det är ganska kul, för nästan alltid går att lösa upp liksom. Vad var det som gjorde, vad var det här som gjorde. Och där känner jag mig ganska bekväm att man har gjort det så mycket liksom, så att man är du bra på att vara diplomatisk där och hitta lösningar som folk blir nöjda med eller tillräckligt nöjda med? Ja, men jag tror att jag ändå övar ganska mycket på att försöka liksom lyssna och förstå liksom, och liksom vad skulle vara bra för dig? Just det. Och vad skulle du vilja att vi fick ut av det här liksom? Och våga fråga det liksom. Mm. Och kanske också faktiskt erkänna att det blir fel ibland. Mm. Så här, det här blir fel. Liksom. Det är inte så lätt. Vi klantar oss. Liksom. Hur ska vi göra det här? Liksom? Och jag klantar mig. Det var inte meningen. Mm. Och det tycker jag har, liksom, det har varit gjort att man nästan alltid kommer ur den där. Och det är mycket bättre på nu än vad jag har förut såklart. Jag gjorde ju absolut bort mig där. Många gånger i stort sett. Ja, men det är bra. Vad ser du för skillnaden mellan Göteborg och Stockholm då? Vi är ju en Göteborgsbord, Göteborgsföretag, och det var intressant att höra hur du från liksom, ni är både i Stockholm och Göteborg, men Stockholmsperspektivet då på hur IT-rekryteringsbranschen funkar i båda sen och det skiljer sig. Liksom. Ja, men man kan säga att man kanske börjar kommentera IT-branschen då liksom. Ja. Så tycker jag att IT-branschen är ju verkligen alltså, vi är ju Göteborg för att Göteborg är en sån otroligt häftig utveckling som sker på västkusten, och jag tror att det är en del av trenden, så här att jag tror att kanske att absolut för Sverige så är det nog så att om man bara tar Stockholm som varit mest snack om historiskt sett liksom, och det gäller tech liksom, så är det ju otrolig fart fortfarande, men det också börjar bli lite trångt. Mm. Så det är ont om resurser, allting blir dyrt. Och då tror jag att det öppnar sig mycket möjligheter för alla delar av Sverige, inte minst Göteborg. Sen har ju västkusten liksom, har ju haft en otroligt häftig utveckling liksom, i sin egen rätt de senaste åren, såklart hela bilindustrin och allt det där liksom. Men min spaning är att det också börjar komma liksom en ny våg av startups då, som går från att vara startups till att faktiskt bli liksom, större bolag. Liksom. Och det märker säkert du, men man plötsligt får man liksom, det är väldigt många mikroorganisationer som går från att vara 10-15 till att de ska bli 25-30-40 liksom, och bolagen börjar omsätta liksom 50-60-100-200 miljoner liksom, och mycket B2B-upplägg som kanske inte, det är mycket konsument på Stockholmsmarknaden liksom, här är liksom, och det beror naturligtvis på att man har finns närhet till de stora, det finns så mycket häftiga stora bolag här, så att man liksom, kommer man väl in där, då får liksom
då kan du få den där 3 miljoners affären ganska tidigt liksom, och det kan sedan göra att du liksom tar fart ut i världen liksom. Så det tycker jag är en häftigt att se. Jag upplever fortfarande att bristen är inte riktigt lika stor ändå på den här marknaden. I Göteborg. Nej. Även om det är stor brist så är det ändå 30% ungefär, om man bara är rena siffror. Alltså kostnaden för rekryterande utvecklare i Göteborg och Stockholm är liksom i tid, för oss i alla fall, ungefär 30% mindre i Göteborg. Och liksom priserna är ju högre i Stockholm också. Så, det så absolut, så allting korrelerar lite. Liksom, det blir alltså, det får effekt på prisläget. Att liksom måste, så det är ju intressant, och det gör att det finns där, vilket då gör då att du har faktiskt bra varumärken, liksom, bra bolag har ju liksom lättare att växa på västkusten är vad de kanske har då i Stockholmsregionen. Liksom. Så det är smart att ha kontor här också? Ja, men det tror jag är smart. Jag tror också att det är, jag tror att det kommer bli en trend generellt att man kanske har, och vi ser absolut just nu att vi har liksom internationella bolag, stora koncerner då som har liksom kanske verksamhet i UK och US och ska etablera sig i Sverige, och då tittar de inte liksom på Stockholm utan de tittar så här på Sverige. Liksom. Mm. Och det är liksom när, för de är ju avstånd mycket mindre liksom. Det är väl ungefär så då. Någon som vi hade pitchat en grej, vi sa, men vi tycker ni ska ha en hubb i liksom, visst ni har kontor i Stockholm, fortsätt med det, men ni kanske också ska ha liksom Linköping, Göteborg liksom. Likaväl som du kan ha liksom, du kan ha flera sajter i Sverige och du kan också migrera folk lättare, det är för lättare att hitta bostäder och så. Så att det är ju ändå, det där är ändå spännande tycker jag. Och att det ändå är liksom, jag tror också ser en trend då att på grund av att det är dyrt med bostäder i de stora städerna, så är det ju liksom, kanske då de som är liksom 30-årsåldern idag som har, ja, man ska köpa en villa helt enkelt och för sina barn, och liksom, då plötsligt kan det vara ganska attraktivt om man kanske kan bo lite mindre stad, för man får helt enkelt mycket, mycket för pengar. Ja, så är det. Och, liksom, och då börjar de här bolagen kunna betala lika bra. Så jag känner, vi betalar lika mycket. Liksom. Mm. Men du får lika mycket betalt om du jobbar i Linköping som du får liksom, i. Och det är klart, då får du upp liksom, du ändrar sig någonting ganska ordentligt. Och det tror jag är en, liksom, det tror jag är en trend. Och då tror jag att sådana som, bolag som du och jag driver, att vi kan hänga med den trenden så liksom, och se till att vi liksom kan, både på IT-konsultsidan, att man kanske säger, men skitbra, du kör liksom, du bor i Jönköping liksom, bor i familjen, eller, och sen så kanske pendlar till Göteborg två dagar i veckan liksom, och vi har koncept för att det funkar liksom, vi ser till att det funkar. Alltså, kan man hitta en lösning för det liksom, då tror jag man kan också attrahera bra personal. Liksom. Och det finns ju en extrem där, det finns ju liksom bolag som gör det här totalt off-site. Liksom. Och det är väl, det ser man ju vissa utmaningar med, att det inte är helt lätt. Vad menar du off-site? Vilket sätt? Ja, men det finns ju konsultbolag som aldrig, som har, de är aldrig hos kunden så att säga. Ja, just det. De jobbar alltid på ett annat land och så har de någon representant liksom. Här ja, kanske. Ja, eller? Precis. Ja. Liksom. Och, dels det är outsourcing grej, men det här tänkte jag med ett bolag som jag träffade, eller som hörde talas om en dag, som har så här, de, det var nog ett produktbolag, men de har liksom inget kontor. Mm. Utan de har liksom, de har, du vet, folk i hela världen, så träffas de 3-4 gånger där de liksom umgås i en vecka igen på något, du vet, Bali typ, och så ser de där, och sen så jobbar de alltid, då kan de hem till sitt, så kan de hem till sitt liksom, och så har de sett för att försöka få relationer online och bla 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 liksom. Så jag tror att det där är liksom en möjlighet, och som vissa bolag tror jag kommer att kunna haka på då. Jag måste också fråga, innan vi snart närmar oss slutet här, men var kommer namnet Ants ifrån? Det sätter ju sig i det namnet, men... Ja, men så här var det. Det var innan vi började. Och då höll vi på med det här med studenterna då liksom. Och då så hade vi en spån. Det var jag, så var det... Vi var ju 4 stycken som startade bolaget. En kille som heter Erik, och en kille som heter Mattias, och så var jag och Hugo då. Och då satt vi och spånade liksom namn. Och Mattias var ju väldigt uppkopplad redan då liksom. Och var så här, ja, men det är bra om internet, det är bra A-namn liksom. Någonting som börjar på A. Liksom. Då hamnar man först upp på alla listor. Så här. Det blir A. Liksom, ofta. Och sen så liksom, var det ganska naturligt med liksom, alltså, spånar vi djurnamn. Liksom. Mm. Giraff upp. Elefanten. Och massa dåliga namn. Och sen så bara så skrev Erik då, Bergman skrev, han skrev ett mejl som jag faktiskt har kvar. Där han skrev liksom så här, jag tycker vi ska heta Ants. Och så har han skrivit en väldigt fin motivering till liksom, myror, de jobbar tillsammans och i stacken. Arbetsmyra liksom. Och då liksom, Ants ska vi ha. Sen så var, fick vi inte heta Ants. Så man, om man, det här är för en rest som jag hoppas skulle kunna försvinna någon gång. Men då, för att det fanns något amerikanskt, eller engelskt bolag som heter ANT, som var på mjukvaruutveckling på något sätt, som var på med support liksom, och då som hade de varumärkesskyddat det. Så då fick vi krysta fram Akademiskt nätverk av tekniska studenter. Just det, den är snygg.
Det var bara efterkonstruktion. Och sen sa vi då, så liksom, då var det okej att äta det, och då så kallade jag oss fans. Och sen sa vi då med åren bara liksom glidit över till att och då, nu är det okej att heta ens liksom, för att vi är så etablerade då. Ja. Det finns ju ett stort Göteborgsföretag som har en myra i loggan där. Ni har aldrig blivit förväxlade. Nej, det har inte, visst inte. Det är väl Wallenstam, va? Vi får kolla upp det här. Alltså, vi är det Wallenstam? Ja, det bostads... Eller så jag tänkte, ja, precis. Ja. Ja, det fanns ju en del, fanns det något som hette, det hette Ant, som just var en sån 2000-bolag, ja, som hette Ant Colony, tror jag. Okej. Okay. Och de är ju land... Sådana i vår ålder ibland säger du kanske inte liksom. Det är samma sak. Och sen finns det lite något annat fastighetsbolag som också är Ant, som jag ibland oroar mig lite grann för om de ska bli blandade med. Eller? Ja, det är lurigt med det juridiska där. Så att, jag tror att, men jag tror att vi är in the safe där. Liksom. Så det är så det kommer från. Och det har varit bra faktiskt. Det varit, jag tror att det känns som att det ändå är lite catchy. Liksom. Ja, det är catchy, absolut. Om man får en bild för ansiktet, för liksom, ja, sin inre bild, så här, det är snyggt. Om vi tänker framåtblickande här, hur ser du liksom på IT-rekryteringen och framtiden? Kommer branschen utvecklas de närmaste 10 åren, och hur tror du liksom att utvecklingen kommer att se Göteborg versus Stockholm? Nej, men vad roligt fråga. Och jag ser så här, det tycker jag, tror jag så att vi som är i den här branschen, och då tänker jag förutom våra bolag så, säga, så tänker jag naturligtvis också väldigt mycket på de människor som jobbar i branschen, att jag tror att det är verkligen ett framtidsyrke. Mm. Jag tror att det är liksom, att vara duktig på att attrahera folk liksom, ja, det är liksom allting som har med det är ett mycket mer komplext yrke idag än vad det var för några år sedan. Liksom. Där du måste kunna digital kommunikation, du måste kunna massa olika verktyg, du måste liksom kunna få saker att hända i komplexa organisationer. Liksom. Jag tror att det kommer spenderas mycket, mycket mer pengar på det här området. Just det. Än vad det varit, för att bristen kommer bara öka. Liksom. Ja. Och det där beror ju naturligtvis på den digitaliseringen vi är med, men jag upplever också att vi är inne i kanske andra vågens digitalisering. Där de här industribolagen, de är liksom på väg nu att förstå på allvar att oj, vi behöver inte längre bara mekanikingenjörer, liksom, utan vi behöver massa programutvecklare, vi behöver kanske en annan typ av ingenjörer och så vidare. Och, så vidare, liksom. Och det är liksom en enorm omställning som pågår, och då blir liksom, hur lockar vi till oss folk? Så det är väl först jag vill säga att ni ungdomar som funderar på vad ni ska göra, även om ni inte liksom, är intresserade av ingenjörsmatematik och liksom, jobba inom teknikbranschen, gärna beteendevetare som liksom kan vara med och då lösa de här grejerna liksom, och inte minst jobba med rekrytering. Så det tror jag är den första spaningen. Det kommer att växa. Det kommer att bli mera behov. Liksom. Det tycker jag är jätteroligt faktiskt. Och jag tror också att det skapar väldigt mycket möjligheter för sådana bolag som du och jag driver. Liksom, där både på IT-konsultbranschen där man kan vara med och liksom, hitta smarta sätt att hitta personalen och utveckla personalen på ett rätt sätt. Liksom, och att det kommer verkligen IT-konsulter kommer ju vara en fortsatt stor del av lösningen. Liksom. Men också på IT-rekryteringssidan att vara med och hitta lösningar. Liksom. Och då kan man säga andra trender som kommer att driva det här är att liksom, dels kommer ju liksom, rekryteringsfunktionerna bli större, vilket gör att det kommer bli massa frågeställningar kring hur organiserar man det där, hur ska vara agila, bla bla. Så det är ungefär som med programutveckling förut, att vi har varit vana att jobba med 1, 2, 3 personer, plötsligt det kommer det vara 10, 15, 20, 100 personer jobb, men hur ska vi synka det liksom, hur ska vi jobba med målgrupper och så vidare, och så vidare liksom. Det kommer vara en trend. Jag tror också att det kommer bli mer internationellt, så att liksom, det kommer inte vara att man säger att vi ska hitta någon på den lokala Göteborgsmarknaden, utan vi ska hitta någon i vi kan hela världen och vi ska vara duktiga. Det blir man ju tvungen till bara av ren matematik. Liksom. Det blir man tvungen till liksom, och det kommer att vara viktigt. Det kommer att betyda att de som jobbar med det här yrket kommer att behöva liksom, förstå internationella marknader bättre. Liksom. Och jag tror det kommer att leda till större nischningar. Att, vi pratar nu om vi kanske ska ha liksom, nischningar på vissa länder och sådär. Och så man liksom, då kommer det finnas folk som är duktiga på det. Och då kommer språk vara fortsatt viktigt, tror jag. En annan trend är ju helt klart själva liksom, sourcing-delen. Om man tänker att det har varit kanske LinkedIn historiskt sett, liksom, eller inte historiskt sett kanske, men för kanske 3-4 år sedan så var LinkedIn väldigt viktigt. Och det är ju fortfarande ett viktigt verktyg, men det är kanske så att du måste också jobba mycket, mycket bredare idag liksom, och vara liksom, bredare i sourcing, bättre på det. Och, liksom, och det där är ju liksom en konst i sig som vet, de åker på konferenser och hackathons och, liksom, och det där tror jag att liksom, det kommer också vara... Det kommer göra att vissa personer gillar det liksom och tycker att det kan verkligen utveckla det yrket och bli superduktiga på det och ta bra betalt för det och bli liksom så det tror jag det kommer bli mycket av det som kanske har kommit på sälj- och marknadssidan kommer att liksom komma in i rekryteringssidan och i brandingssidan, och det kommer att kräva mer den typen av liksom, nästan reklambyråkunskaper liksom, och sen även praktiskt digital kommunikation på massa nivåer. Några många bra trender. Många trender. Håller du med eller? Jag håller med
Jag håller med om allt. Bra, bra. Ja, det var skönt. Ja. Nej, men superintressant att höra. Tack så mycket Carl-Johan Hamilton för att du kom hit. Väldigt kul att vara här. Det här var jätteroligt. Jag är som sagt blir imponerad av den här. Ja, men jag tror vi kommer se den i ett rum nära dig. Ja, det här kommer hända. Marcus, det här måste vi ha. Vi går där, ja, precis. Tack så mycket. Tack.